Okej, vi skulle läsa Leys uppgift 535. Och här är då givet. Så har vi en matris som är faktoriserad på det här sättet. Så vi har en diagonalmatris här i mitten och sen har vi två matriser till vänster och till höger om den matrisen. Och vi ska tolka de här matriserna så att det här är P, D, P minus 1. Så att matrisen till höger om D är inversen till matrisen som står till vänster. Så det är det som är givet. Och det som söks. Det är bas för A's egenrum. Den här matrisen, den kallar vi för A då. Så det är A's egenrum som söks. Och det vi ska förstå av den här att vi har P, A är faktiskt här på det sättet, så betyder det att de här talen som står i diagonalmatrisen, det är egenvärdena till A. Och man kan göra en sån här faktorisering. Enda sättet att göra en faktorisering av A som ser ut så här, P, D, P minus 1, det är om det står egenvärden här. Och då är det egenvektorer som står i den här matrisen P. Och vi ska göra en tabell. En tabell. Så vi har egenvärdet i första kolonnen. Och sen har vi multiplicitet i andra kolonnen. Och så har vi då bas för egenrum i den tredje kolonnen. Och så är det något som jag kallar för geometrisk multiplicitet i tredje kolonnen. Och så det finns en sats då som kallas diagonaliseringssatsen. Som säger då att om vi har en sån faktorisering så är det är den här diagonalmatrisens element på diagonalen här, det är egenvärdena. Så det ger att lambda är lika med 5 och lambda är lika med 1. Och ni ser att det finns 2. Lambda är lika med 1 förekommer 2 gånger. Så vi har alltså lambda är lika med 5 och så har vi lambda är lika med 1 här. Och eftersom lambda lika med 5 förekommer en gång här så är det, har den multiplicitet 1. Medan ettan förekommer 2 gånger så den multipliciteten är 2. Och det är det här, om vi skulle räkna ut egenvärdena med egenvärdena fås ju från den här determinanten av matrisen A minus lambda I. Man löser det lika med 0. Så det ger oss egenvärdena. Så det ger oss karaktäristiskt polynom. Det är ju ett polynom och det, i det här fallet eftersom 3 gånger 3 matris är det tredje grads polynom. Och nollställena till det tredje grads polynomet är lambda lika med 5 och lambda lika med 1. Och från när vi räknar ut nollställen så visar det sig att ettan är ett dubbelt nollställe. Så den här är ett så kallad algebraisk multiplicitet.
Hur många gånger förekommer nollstället från den här karaktäristiska ekvationen? När vi faktoriserar karaktäristiska polynomet kommer att kunna faktoriseras som lambda minus 5, lambda minus 1 i kvadrat. Så alltså det är plus eller minus det där. Och eftersom den tvåan, den här tvåan som är multipliciteten där. Okej. Och det ser vi från den här. Det är därför som det står två stycken ettor här. För att karaktäristiska polynomet har ett dubbelt nollställe. Okej. Bas för egenrummen. Och egenrummen, det är ju lösningar så. Så egenrummen. Då löser man ju de här homogena ekvationssystemen. För varje lambda så får vi ett ekvationssystem. Och lösningarna till det, det ger oss de här egenrummen. Och det har vi redan gjort. De finns, lösningarna finns här. Det är de här tre vektorerna här. Och för lambda lika med 5 så är det den här första. Så det är vektorn 1, 1, 1. Så det är den vektorn som spänner upp egenrummet. Och den vektorn bildar då basen för egenrummet. Men för lambda lika med 1 så finns det två vektorer. Så där har vi 1, 0, minus 1 och 2, minus 1, 0. Så det är två vektorer som spänner upp. Därför att de hänger ihop här. Ettan hänger ihop med den andra vektorn och ettan i den sista kolonnen hänger ihop med den sista kolonnen. Så att de här två spänner upp egenrummet för lambda lika med 1. Och då kan vi skriva upp dimensionen här. Dimensionen för geometrisk multiplicitet här. Det är lika med dimensionen för egenrummet. Och vi ser att det är en vektor som, basen innehåller en vektor så dimensionen är 1. Och i det här fallet så är det, basen har två vektorer. Så då är dimensionen 2. Och här ser vi, det här är typiskt, en matris som är diagonaliserbar, den har den här egenskapen att den här algebraiska multipliciteten är lika med den här dimensionen för egenrummet. Och för det lambda lika med 1 så är det algebraiska multipliciteten 2 och dimensionen för dess egenrum är 2. Så det stämmer överens. Och så är det alltid. Om matrisen är diagonaliserbar så har den egenskapen att multipliciteten, algebraisk multiplicitet för ett egenvärde är lika med dimensionen för egenvärde. För alla egenvärden så gäller det. Så att matris är ej diagonaliserbar om algebraiska multipliciteten skiljer sig åt. Och algebraiska multipliciteten är alltid större eller lika med den geometriska multipliciteten. Så om algebraisk multiplicitet inte lika med geometrisk för något egenvärde.